Hejsan, mitt namn är Jonathan Lundqvist och för några veckor sedan så gjorde jag en video på engelska som hette How to get a gun in Sweden. Det var avsett att vara en kort informationsfilm som skulle behandla det faktum att vi faktiskt har en väldigt aktiv skyttescen här i Sverige. Även om framförallt amerikaner oftast är jätteöverraskade över det faktumet. De har oftast fått höra om vårt land som ett avskräckande exempel. Och jag måste egentligen säga att det är en åsikt som jag ibland hör från svenskar också. Det är väldigt ofta jag hör tvivel om att, nej men, har du en pistol? Ja, det har jag. Det är ett verktyg för att använda i min sport. Och därför så hade jag tänkt att jag skulle ta en lite tid att försöka förklara om hur man kan börja med sportskytte i Sverige. Notera att instruktionerna som jag ger här inte är bindande. Olika klubbar kan ha olika regler. Och vill du syssla med jakt så finns det ytterligare andra regler. Då ska du kolla upp jaktexamen heter det. Rent tekniskt kan man också få licens för självförsvar, men jag har aldrig hört någon som faktiskt har fått det. Jag hör för mig att ditt liv behöver vara i fara och att du inte kan få polisskydd. Det är mycket mer troligt att få polisskydd i sådana fall än att du får en vapenlicens för självförsvar. Om det är historiska vapen som intresserar dig så är det en samlarlicens du är ute efter. Då får du möjlighet att köpa många historiska vapen som man kanske inte kan äga annars. Och kruxet med det är att i sådana fall får du inte skjuta med dem. Du måste begära tillstånd för att få skjuta med dem. För varje enskilt skjuttillfälle dessutom. Vilket kan vara lite omständigt minst sagt. Men om det är någonting du vill ha hemma och kanske bara plocka ut en gång om året eller någonting sånt. Eller bara gillar att samla, då är samlarlicens helt klart någonting för dig. Slutligen vill jag också påpeka att det inte är alla vapen som kräver licens. Undantag görs för vapen tillverkade före 1890 och som inte är avsedda för gastäta enhetspatroner, vilket innebär att många svartkrutsvapen kräver till exempel inte en vapenlicens. Och det finns faktiskt de som sysslar med skyttesport inom det också. Men nu kommer vi lite bort från ämnet, det brukar bli så ibland. Hur börjar man då med sportskytte? Jo, sportskytte, som det hörs på namnet, handlar i grund och botten om att man tävlar med sina vapen. Det är egentligen inte ett lagligt krav, men jag skulle rekommendera att man tävlar i alla fall. Och det är av en enda enkel anledning. Det är jävligt roligt att tävla i skyttesport. Det finns många olika grenar. Och om ni har tittat noga på videomaterialet som finns i bakgrunden så ser ni också några av dem. Men för det här behöver man då vara medlem i en vettig klubb. Och jag skulle definiera en vettig klubb som en klubb som är ansluten till Svenska Pistolskytteförbundet och skyttekretsarna som de driver. Någonting annat du lär få i en vettig klubb är att den kommer antagligen ha en nybörjarkurs och de flesta klubbar kommer kräva att du har gått den här nybörjarkursen och det är för att lära dig den vapensäkerhet som är nödvändig. Det är också mycket troligt att du kommer vara tvungen att gå en kurs för pistolskyttekort. Vissa kommer att baka in den kursen i nybörjarkursen, men pistolskyttekort behöver du för att tävla utanför klubben. Så det är rekommenderat att skaffa sig. Eftersom de flesta pistolskytteklubbar också är ideella föreningar så kommer det också med vissa krav om att man ska vara engagerad, hjälpa till på städdagar. Alltså det är svenskt föreningsliv helt enkelt och jag tycker att hjälpa till hos klubben med kunskaper man har, det är en helt naturlig grej att göra. Ditt första vapen kommer du kunna köpa 6 månader efter att du blivit medlem i klubben och då måste du också ha uppvisat en rimlig mängd aktivitet. Du måste också ha visat prov på
skjutskicklighet. Men ingenting av det här borde vara något problem om man tränar kanske en gång i veckan under den här perioden. Utan det är sådant som kommer naturligt. Ingen är en bra skytt från början, så man lär sig med träning. Så enkelt är det. Under den här tiden så kommer du att använda klubbens egna vapen, vilket beroende på klubb kan vara allt ifrån några gamla 1911 kloner i kaliber 22 till riktigt fina vapen. Jag lärde mig skjuta med en Hemmerly SP20 och jag är sedan dess rätt less på att jag inte har haft råd med att köpa en sån till mig själv. Jag är väldigt fäst vid den pistolen. Ditt första vapen kommer alltid vara av kaliber 22 och det är för att det är avtalat på det viset. Jag vet att några av mina mer möpiga vänner säkert fnyser om att 22, det är väl sånt som amerikanska tonåringar skjuter med på landet, och det kanske är det, men det är en bra kaliber. Den fungerar bra för tävling, det finns en hel del skyttesporter man kan skjuta med den. Och den är framförallt billig. Det är en väldigt billig kaliber att skjuta, vilket gör att man kan få iväg en hel del mängd träning. Ett sådant här vapen får du dock inte förvara hur som helst, utan det kommer finnas krav på att du innehar ett vapenskåp. Är det här vapenskåpet under 150 kilo i vikt så måste det bultas i golvet. Allt detta för att göra det så svårt vid eventuell stöld som möjligt. Vapenskåp kan antingen ha en kod med elektronisk platta eller en gammal hedlig nyckel. När du så varit medlem i ett år, eller rättare sagt 6 månader efter du införskaffat ditt första vapen, så har du då rätt att införskaffa fler. Vanligtvis brukar man skaffa ett A-vapen, vilket är tjänstevapen, normalt 9 mm kaliber, eller en revolver. Det beror allt på vad man vill skjuta och vilken ambition man har med sitt sportskytte. Även om ett vapen kan fungera till flera grenar, så är det inte ovanligt att sportskyttar väljer att inneha fler än ett vapen. Allt för att vissa vapen är mer lämpade för vissa grenar. Så enkelt är det helt enkelt bara. Jag vill också be om ursäkt till mina sportskjutande kamrater som sysslar med målskytte. Och då menar jag målskytte med gevär och fältskytte med gevär, vilket är helt annorlunda än fältskytte med pistol. Att jag ännu inte har avhandlat era hobbys här, men jag är ledsen. Det här kommer vara lite pistolexcentriskt, förutom den här lilla klausulen jag lägger in om IPSC Rifle och IPSC Mini Rifle, vilket är de mer avancerade skyttesporterna man kan ägna sig åt i Sverige. Man rör sig snabbt, man skjuter snabbt. Och detta med semiautomatiska gevär. Och den här skyttesporten är då ett av de sätt man kan äga semiautomatiska tävlingsgevär, så som AR-15 i Sverige. Det går en myt om att man inte kan det, och jag vill därför gärna adressera det. Men det är alltså som sportverktyg för högst dedikerade elitskyttar. Nu när vi avhandlat IPSC Rifle så känns det även som en rimlig väg in till att diskutera några av de problem som svensk skyttesport dras med. Och en av anledningarna till att jag gör den här videon, och det är att vi har problem med tjänstemannaaktivister inom polisen och politiker som inte riktigt vill ta dem i nackskinnet. Och det innebär att vissa sportgrenar har mycket svårt att få igenom sina licenser. Samt att det ökade intresset för skyttesport och jakt innebär att det tar väldigt lång tid att få sina licenser. Egentligen ska en licens vara hanterad på drygt en månad, men så är inte alltid fallet, utan det kan bli problem med den saken. Och det är givetvis inte optimalt för några parter. Det är inte bra för polisen som blir överarbetade och därmed riskerar att göra ett misstag i vandelsprövningen. Det är inte bra för skyttar och jägare som riskerar att missa tävlingar. Och det är inte bra för vapenhandlare som får ligga ute med stora summor pengar med vapen som kanske inte blir sålda på runt 8-9 månader. Det finns vapenhandlare framförallt i mindre delar av landet som
redan gått i konkurs på grund av det här. Slutligen vill jag också nämna om några rader om EUs vapendirektiv som nyligen gick igenom. Det sägs en hel del om det här direktivet. Det finns vissa av politikerna som drivit igenom det som är nöjda. De flesta sportskyttar och jägare är inte nöjda, utan är högst oroliga över hur tjänstemannaaktivisterna på polismyndigheten kommer välja att tolka direktivet. Det finns vissa delar som är öppna för tolkning, och om de tolkningarna går igenom så kan vissa skyttegrenar i Sverige helt plötsligt bara dö ut, därför att de inte längre blir lagliga. Som ett exempel så kan det bli olagligt att inneha ett magasin som kan ta mer än 10 personer till ett semiautomatiskt gevär om man innehar ett sådant gevär på licens. Men det här lagstiftningen skulle således inte beröra folk som inte har ett semiautomatiskt gevär licenserat alls. Ni kan ju tänka er att det klingar aningen fel, framförallt då de flesta som skjuter med semiautomatiska gevär i IPSC och liknande just nu använder sig av just magasin på 30 skott, därför att det är standard för de här vapnen. Det är de magasin som vapnen i vissa fall levereras med, de som de är avsedda att användas med. Och det är svårt att inte få intrycket av att vissa delar av direktivet är avsett att attackera vissa skyttesporter. Och framförallt de skyttesporter man anser är olämpliga av den ena eller den andra anledningen. Och det täcker således grunderna. Och om du undrar någonting så får du jättegärna ställa en fråga i kommentarerna eller via Twitter eller motsvarande. Jag ska försöka att besvara era frågor så gott jag kan. Jag skulle också starkt rekommendera att om du har allvarliga planer med att börja med skytte, vilket jag rekommenderar, skytte är jätteroligt, så kontakta jättegärna din närmaste klubb. Jag kommer att lämna en lista till de olika pistolskyttekretsarna i beskrivningen nedan, så det är bara att klicka dig in där så kan du gå vidare den vägen. Och jag vill slutligen önska dig lycka till och hoppas att jag får se några av er på nästa tävling eller kanske rent av på träning i skyttehallen. Ha en trevlig dag!